HD.se träffar Thomas Ottosson mitt i centrala Innsbruck. 27-åringen från Helsingborg är på sitt första fotbollsmästerskap och har på grund av sitt funktionshinder hjälp av mamma Monica och assistenten Martin på resan. Hotellet utanför stan var inte anpassat för handikappade, men på arenan funkar allt perfekt, berättar de. Parkering alldeles utanför stadion och bra tillgång till platser på handikappläktaren. Han kom hit för några dagar sedan och har redan hunnit se en match. Men förlusten mot Spanien är något han helst inte vill prata om. Finns inte bra, nej. Ja, det är bra, man ska inte svära i TV. Det hade du fått den här gången. Ja. Vad tror du om Ryssland? Tror du Sverige vinner? Eller tror du de klarar det avgjort? Nej, men är lagen ni säger? Och det sker väl. Jo då, han har full koll på kvällens motstånd Ryssland, men han tillägger att han börjar tvivla på att Sverige grejer det, och det bådar ju inte gott när det kommer från Thomas Ottosson. Det här är andra gången han följer landslaget på plats. Första gången var för några år sedan i Malmö. Jo då, han minns väl Andreas Isakssons debut i det svenska målet. Och han har koll på det mesta när det handlar om fotboll. Något som också avspeglas i bostaden hemma i Helsingborg. Han har 100 fotbollsmatcher inspelade hemma. Va? Vilken är din favorit? Oj. Det är svårt att säga. Vilken tar du fram oftast? Thomas Ottosson håller tummarna för att Zlatan kan spela mot Ryssland, för han tycker att han och Henke har kompletterat varandra bra så här långt. Då får vi hoppas att Zlatan kan spela mot Ryssland. Ja. Matchen mot Spanien blev en upplevelse för livet. Thomas berättar att han fick gåshud när de svenska fansen höll om varandra under nationalsången. Efter en stund kommer vi in på favoritlagen där hemma. HIF, Landskrona Boys och Ängelholm och damlagens Datena och Kvidinge är det som gäller i fotboll. Och så ofta han kan åker han till Ängelholms ishall för att titta på Rögle. När vi har fotograf och Landskrona Boys-supporter Roland Bengtsson får höra att han tittar på Boys, går han fram för att göra en high five. Men där går gränsen. Thomas Ottossons favoritlag är HIF och favoritspelaren över alla andra är Henrik Larsson.